Jaha, då ska vi hugga oss ett tråg. Och då ska vi använda bildhuggarjärn och en träklubba av någon sort. Och jag väljer att göra det i al. För att det är väldigt bra trä att börja med när man börjar med bildhuggning. Det är lagom hårt och lagom mjukt. Och ju väldigt snyggt. Ett tråg, vad är det då? Jo, men det är som en låg skål eller ett träfat kan man säga. Det här har en elev gjort. Och lite sådana här avfasade kanter. Lite slarvigt gjort, men ja, vi ska göra ett liknande. Det är väldigt snyggt, ganska enkelt första gjort. Inte så himla stor heller. Man kan ju börja med att rita ut formen. Jag kan visa en annan film hur man gör en väldigt snygg pappersmall, men nu bara ritar jag lite så här. Ungefär så där ska den bli, hade jag tänkt. Som en rektangel med rundade hörn. Där ska vi hugga ut. Nu är det så här då. Trä består av fibrer. Så skulle jag hugga den här nu med bildhuggarjärn, då finns det risk att hela bitar lossnar här. Då förstör man ju kanten på den här sidan. Så hugger jag här, då kan det lossna ända dit. Så när jag hugger med bildhuggarjärn ska jag hugga härifrån till mitten. Och sen härifrån till mitten. Och det kan man göra lite på olika sätt. Jag ska visa ett sätt. Mitt trick, ganska enkla trick, det är att rita ett streck tvärs över i mitten. Så där. Och sen så kan man kladda lite. Jag ska ändå hugga bort det, så springer om. Så ritar jag en pil härifrån dit och härifrån dit. Och det påminner mig om vilket håll jag ska hugga. Från kanten in till mitten. Här har vi ett gäng bildhuggarjärn. Lite olika former. Det som är grejen med bildhuggarjärn, det är ett vasst verktyg. Det här i min slöjdsal så är vassa verktyg märkta med orange. Så det är som en kniv, fast den är lite annorlunda. För att det vassa äggen sitter här framme. Här är liksom den vassa kanten. Det är skillnad från på sidan här som det är på täljknivar. Det är som en kniv, fast den vassa kanten, äggen är här framme. Och det finns massa olika former. Den här är ju mycket mindre till exempel, så det blir mycket mindre spår av den. Och så finns det olika, den här är liksom lite rundade U-former då. Det finns såna här. Den här som är formad som ett V. Den kallas för getfot. För att den ser ut lite som så här klövar som getter har. Och den gör väldigt så här smala diken i trät. Ja, nu i alla fall. Jag börjar visa lite teknik helt enkelt. Alltid när man jobbar med skärande verktyg, alla slags äggjärn och sådär, då ska man ju ha koll på var man har fingrarna någonstans så att du inte hugger i handen. Så det är liksom inte okej att säga, ja men nu har du ritat upp. Lägger träbiten här, håll fast med handen och sen kör du med bildhuggarjärnet såhär. Vad händer då? Jo, du hugger av fingret så börjar blöda och så blir det blod på träbiten. Det är inget snyggt. Och så gör det ont, såklart. Utan man får sätta fast den på något sätt. Nu är den här lite ojämn. Barken är fortfarande kvar, det är till och med lite mossa på den. Så det smartaste är att klämma fast här emellan. Och då har vi såna här riffliga bänkpinnar. Jag kallar dem. Och hur var det nu då? Just det, från kanten in till mitten. Om man är högerhänt, då brukar det vara skönast att hålla klubban i höger hand. Och så håller man bildhuggarjärnet i vänster, så här. Och så står det lite vid sidan av. Sätter den vid kanten här. Och så smackar du till på skaftänden här. Och så lossnar det lite så här snygga spån. Och kör nu bara fram till mitten. Kör inte längre utan så. Nu kör vi fram till mitten. Slå jag längre nu, då kan det bli brista ända hit som jag sa. Och när du har huggit hela vägen här, då vänder du på biten. Och så kör du från kanten till mitten på det hållet. Kapisch? Mm, så är det bara att köra på.
Du behöver inte använda träklubban. Ibland kan det vara så skönt att bara använda händerna också. Kan du trycka med den så här? Prova lite olika. Det här är perfekt om man vill göra lite små grejer. Att få det här riktigt slätt, det är ett riktigt skitgör, ärligt talat. Det är lite bökigt. För trä har ju humör, som andra levande varelser. Och gör lite som det vill med oss. Så man får vara bestämd. Och säga till på skarpen. Men framförallt så handlar det om att tåla mod. Du måste låta det ta lång tid och så måste du vara noga med att verkligen gnugga. Skala av lite taget. Och blir det sån här liksom åsar emellan två skärmar, men försök ta ner den där åsen lite lugnt och stilla. Nu slarvar jag lite när jag visar nu. Orkar inte göra det finaste jag kan riktigt. Men det handlar ju om tålamod. Och nu är du verkligen känner att nej, men det går inte längre. Jag kan inte skära det finare. Ja, då är det okej att använda sandpapper för att få den där sista touchen. Faktiskt, men det är lite snyggt att det syns att det är skuret tycker jag. Ja, nu ska jag koncentrera mig på utsidan av tråget här då. Då vill jag ju ha en snygg profil. Dels så vill jag såga av där. Så att den här kanten är ganska rak. Sen får följa den här barkanten lite. Det är lite coolt tycker jag. Och lite rundat kanske, så där kan man slipa sen. Och så vill jag ha den där profilen, att det skulle vara liksom så där. Jag ska rita ut. Så där vill jag ha den. Och då ska vi hugga ut med hjälp av stämjärn. Men först så ska jag såga ut det här. Nu har jag ritat ut här lite grann. Så där ska det se ut från sidan och då ska ju liksom allt det här, det ska ju bort. Det där ska jag hugga bort. Så. Det är bättre att kladda för mycket nästan än för lite. Blyert går ju alltid att sudda bort eller att slipa bort sen. Så där hörnet ska bort. Nu ska vi inte använda bildhuggarjärn utan nu ska vi använda stämjärn. Vad är det då? Också orangemärkt, också vast, också äggjärn. Och ganska lik bildhuggarjärn. Enda skillnaden är egentligen att äggen är helt rak på stämjärn. Det är skillnaden. Här är äggfasen och äggen. Stämjärn är helt raka och det finns också en massa olika bredder då istället. Från ganska smal till ordentligt bred och så allting däremellan. Så kan de se ut. Bra till mycket. Bland annat till det här. Samma sak här då. Träklubba i handen. Och stämjärn i den andra handen. Viktigt nu då. Äggfasen ska vara neråt i trät. För då vill stämjärnet göra den här rörelsen. Skulle jag vända på stämjärnet och ha den helt raka sidan här och äggfasen här, då skulle den här vilja dyka neråt. Och då har man inte samma kontroll. Då kanske man pajar för mycket. Så det är bättre att ta skala av lite taget. Så börja för att känna in stämjärnet och bara ta bort en liten bit. Kolla nu, det börjar likna något. Jag hugger ner nästan hela vägen till strecket där. Och så försöker jag jämna till lite med stämjärnet. Det är alltid bra att sluta med sandpapper. Jag har den lilla klacken kvar, inga problem, och så är hela den sidan kvar. Men sen har vi oss ett tråg faktiskt.